Så att det kom inte speciellt mycket att läsa dem. Det var ingenting som jag kunde, eller hade för avsikt att slå mynt av på något sätt, utan... Nej, efter ett tag så är det ju bara liksom det man har gjort och levererat. Att det är mycket jag blev tydligare. Jag blev uppraggad utav Rockwood. Jag kom i kontakt med företaget Rockwood på min första jobb när jag gett pappersbruk på Vistavarv. Och där använde vi sig av metoder att isolera och gjuta och omsätta med isolering. Så man fick isoleringen för köpet när man murade sen. Och då var det nya system, nytt sätt att göra på. Inte som jag hade uppfunnit, men jag fick idéerna från Rockwoods material. Va? Och hade kontakt med Rockwoods försäljningskontor i Sundsvall. Och det var de som sa åt mig att nu söker vi sälja det här i Sundsvall. Och den kille som var chef på Sundsvallkontoret, han sa att du ska absolut söka. Det skulle vara roligt att se dig i företaget. Jag vet inte, ska vi börja på